Ja, Paul Eriksson. Hej. Vinst mot Visby med 6-1. Kort kommentar om matchen. Nej, men vi visste ju att vi som skulle gå ut hårt i början och sådär. Det var ju riktigt tajt i början. Men sen tycker jag att vi jobbar på successivt och kommer in i matchen. Och sen får vi några mål med oss och då blir det vindeseglat. Ja. Om man jämför med matchen borta mot Kallinge, är det några likheter på något vis? Alltså vi har ändå mött Visby tidigare. Vi visste att de skulle spela tufft och vi visste inte så mycket om Kallinge. Men visst, båda lagen spelar riktigt aggressiv hockey. Men vinst är en vinst. Ja, ja. Om vi summerar totalt då, allettan hittills. Jag tycker det är alldeles för tidigt att börja summera någonting. Jag tycker vi måste fortsätta att spela som vi gör och liksom ta en match i taget. Nygift? Ja, det stämmer. En kort kommentar om det. Nej, men det var ju en spontan grej som vi var tvungna att göra med. Jag har en utländsk tjej och med tanke på att alla dokument och papper som måste skrivas så bestämde oss för att göra borgerligt. Och så kom idén upp att varför inte göra med laget när släkten inte är på plats. Så det var en bra inramning. Ja, ja, kanon. Mats Valtin, han glömde bort det, hörde jag. Han drog ut på träningen till fullt, eller? Nej, men det blir så. Hockey går ju före, så är okej. Ja. Här i Sverige då har vi ju så här en liten tradition med morgongåva till tjejen. Är det någonting som är ryskt också, eller? Nej, det har vi inte samma än. Det har vi inte där borta. Så. Nej, men du, vi får önska er lycka till framöver. Ja, tack så hemskt mycket. Och likadant i fortsatt i SSKR. Kanon, tack. Tackar.